Mano, fiz ponto esse ano. Aí, abriu. Comendo. Aí. Ia. Brinco. Brinco. Bra! Lá, Rony! Kom med bryst och blicka, kom igen! Håll blicke! Det var underkvänt, jag sa en annan kanske, jag tycker. Det ikke bedre i bank. Nej, det ikke bedre i bank. Det faktisk ikke. Nå. Takk. Yes. Håkas. Jeg har Ta den! Kom igjen! Takk! Yes! Lett kom med hånd! Og lett kom med deg! Vai gå där. Lätt upp ditt luft. Ja, så håller vi. Stå håll. Bra. Bra. Nu ska vi ha den. Det är 700 kilo. Vem mår den? Kom igen. Kom igen, Kalle. Och dräng vi på. Dräng vi på. Kom igen. Stå. Ja. Tusen takk. Yes! Endelig. Ett år siden jeg bestemte meg, og jeg klarte det. Yes.